Det var en helt fantastiskt rolig kväll. Många av mina gamla vänner och många nya vänner kom på plats. Vi hade alla känslan av att det här är riktigt roligt. Och när är nästa träff? Kristinehov mangård, där samlades vi allihopa med mat, choklad och goda viner. Vi var över 350 personer som tillsammans provade de olika produkterna. Kvällens gäster var Johan, vinmakare, Per, kock och Sofia, chokladtillverkare. Alla med fantastiska historier bakom sig inom respektive område. Det var en kväll som var helt fantastisk. Alla var glada. Det var många historier som kom fram, gamla som nya. Den här kvällen vill vi uppleva igen.